prata mat här i studion. Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Vi pratade bara bebiskräk. Mat som kommer upp. Bianca la en liten souvenir här i soffan. Men du är ändå liksom fortfarande taktisk programledarmässig, så jag leder in på det vi ska prata om. Eller hur? Som är vad? Vi kommer prata lite nu om smakportioner, men jag skulle ändå vilja... Vi pratade lite grann om det här med tillväxt. Man får ju oftast den här diskussionen som du får höra. Åh, vad smal hon är. Eller som du får höra, åh, vad tjock hon är. Och det är här egentligen vill belysa att det här är ju helt normalt. Det är en genetik hur vi växer. Man tittar ju heller på att man följer... Så det är därför man mäter på BVC kurvan och ser hur man växer. Och den här damen, hon ligger lite lägre i vikten och lite mer i längden. Och hon följer sin kurva jättefint. Och det ser man, du är en liten långsmal skönhet, säg. Och sen har vi då lilla Leonora som då är också den här lite, som man ser den här lite knubbiga, som klättrar jättefort i sina tillväxtkurvor och rundar upp sig och får höra jätte, oj vad tjock du är. Men det är också helt normalt. För sen kommer hon att plana in och gå in i sin genetiska kanal. Så allt är ju normalt, som vi ser. Och det är skönt att höra. Blir ni oroliga när ni liksom hela tiden får höra så här, åh, det är lite grann som när man är gravid. Och vad stor du är, och vad liten du är, och vad konstig du är. Och vad, ja. Tycker bara det är konstigt att folk ens har en åsikt om det. Vad stor hon är i förhållande till vad då? Varför blir det så? Varför det liksom känns som att det alltid var... Ja, men som värdering av liksom både magar och bebisar. Och det är lite tråkigt tycker jag att man liksom ger sig in i det här. För att vi har en genetik som gör hur vi följer. Det här ligger kvar sedan långt tillbaka. Så att man gärna ville ha lite väldigt tjocka barn. För då visste man ju att de skulle överleva. Det var ju en ganska hög spädbarnsdödlighet tidigare. Bara 100 år tillbaka till Sverige. Och det ligger ju till... grej för det här. Men vi vet ju också att alla barn växer efter sin genetiska kod. Och vi ser att barn som föds väldigt tillväxthemma, som vi säger, som är väldigt litet när de föds, vill vi inte längre att de ska växa för fort. För då har vi också sett att de kan bli väldigt överviktiga som vuxna. Så att det finns väldigt mycket. Och hellre se kurvan och se sitt barn hur det mår. Men jag brukar tänka så här, att det kanske inte är liksom, det är ju inte illvilja att folk kommenterar och så. Nej. Utan det handlar ju mer om att barn och bebisar, det är liksom allas vår angelägenhet. Alltså att det på något sätt är något så här inkodat i oss att vi behöver ju bebisarna för att överleva som människor. Ja, men det gör vi. Så att vi bryr oss om barn. Och att, så brukar jag tänka när folk kommenterade när jag hade bebisar, just att jag tänkte så här, det är bara... Det är egentligen omtanke, men det låter lite konstigt. Du är fin människa till det. Ibland blir jag bara så här, men sluta kommentera. Men man kan tänka så för sin egen. Ja, men det tycker jag. Absolut. Ska ändå förbi och in på det här med liksom smakportioner. Men vad? Man får göra det. Peter vill jättegärna prata smakportioner. Men mat överhuvudtaget. När ska man börja med smakportioner? Man kan börja, brukar säga så här, att man ska helst exklusivt amma till de är minst 4 månader. Då vet man att man har gett dem ett väldigt bra skydd. Och det är väldigt bra om man har möjligheten att klara av det, så det är jättebra. Från 4 månader så kan man börja ge då smakportioner. Det här har ju förändrats överlag och nu börjar man prata kryddmått. Och det är att man ska smaka av den vuxna maten mer. Att man liksom tar med fingret. Att man liksom tar med fingret i sin egen mat, stoppar in det i barnets mun, så får en liten smaksensation. För ju mer smaksensationer man får, desto mer öppen blir man för den här paletten av mat. Sen kan man ju diskutera din fråga som var, hon har börjat med lite gröt, hon älskar gröt. Hon vill ha mer. Och då tänker jag så här, kommer hennes mage kajka ihop helt? Ska man ge mycket om hon vill ha det liksom? Det kan man faktiskt göra om man vill, tycker jag. I det här fallet som hur du också beskriver. Det är kanske relevant. 4,5 månader. 4,5. Vad det handlar om, lite som Soraya också berättar. Här ammas det väldigt, väldigt mycket. Det är varannan timme dygnet runt. Och det klarar hon och växer på det. Men hon visar ju då också att det här med mat var ju väldigt högintressant. Och jag tycker man kan alltså välja själv om man känner ja, det kanske är bra att följa upp det här, att börja ge henne lite mer gröt för att se om hon liksom kan hålla sig lite längre med maten. Så man också orkar som mamma. För det är det handlar om också. Vi ser gärna här, ja det är så jättebra mamma och det är det verkligen. Men ibland måste vi också se efter hur mår vi som föräldrar. För vi blir inga bra föräldrar om vi jämt är övertrötta och inte mår bra. Nej, nu är jag så här, gud, jag ger henne vad som helst på hon sover. Alltså, så jag tycker absolut. Sen kan man då förebygga när man börjar komma upp i lite mer gröt, det är ju att man lägger på lite katrinplommonpuré. För deras tarmar jobbar på ett helt annat sätt första levnadsåret än vad våra gör. Så de kan inte krysta, utan avföringen ska vara väldigt mjuk och fin när den kommer. Så gärna lägg lite, för då förebygger man att de blir hårda och som man sen ska börja. Men jag kommer vara ute och resa när hon blir
4 månader. Ska jag undvika att ge henne småportioner och vänta tills jag kommer hem? Eller är det någon fara i det? Nej, absolut inte. Men man kan gott vänta till 6 månader om man vill också börja med smakportioner. Det gör ingenting. Nej. Och jag kan se en fördel när du är ute och reser att du just fullammar. Mm. Men är det inte bra? Jag tänker så här, är det inte typ när de är 4 månader som de är lite nyfikna på många mat? Barn är ju väldigt nyfikna, men just det där då testa. Men är man då beroende på vilket land man är, nu skulle ni åka till Thailand, då säger jag skalfrukter med tanke på infektioner och så. Mm. Att man kan pröva lite. Man kan ta lite banan och bara få uppleva det här om man vill. Men det är ingenting som säger att man måste göra det. Utan det här är liksom, men jag tycker det här just precis som du beskriver, är så väldigt bra. Du har en amning med ett barn som inte vaknar speciellt ofta. Alltså då brukar man kunna amma lite längre. Du har ett barn som vill amma stup i kvarten. Mm. Och då börjar man komma att man inte orkar riktigt och kan känna att det känns skönt att få börja. Mm. Och det är fritt framåt båda håll. Mm. Mm. Men mat istället för ersättning, eller ska man... Ska jag ha ersättning också? Nej, man kan säga så här. Det har inte gått något bra. Nej. Och det här, så vi pratar också om en nappflaska. Det är ju lite det där att man ska träna om när de är som piggast och gladast. Mm. Inte, när inte, på kvällen. Inte på kvällen när de är trötta och ledsna. Hon har ju gallskriket. Pröva någonstans när man är lite glad och pigg. Bara få lära dem att ta flaskan. När de väl kan ta flaskan, då kommer partners roll in i det hela, brukar jag säga. Mm. Då är det han som får ge. Därför barnet har ju ändå förstått. De är ju smarta. Bröst är bäst. Ja. Mm. Har ni sagt någonting om V redan? Alltså V som i välling? Eller någonting? Nej, som vi... välling kommer ju senare. Det kommer ju vid 6 månader. Alltså det är så? Ja. Det ska man inte ge nu? Nej, och det gör man inte nu. Ja, och framförallt tycker jag mer mat egentligen. För mat och sked går oftast väldigt bra ihop om man vill fortsätta amma. Så är det det vi ska kanske kämpa på istället för att hålla på med flaskan? Det skulle jag hellre göra. Det var jättejobbigt. Mm. För just gröten är ju samma sak som ersättning egentligen. Alltså samma mängd. Om det kommer upp ungefär en deciliter, då har du ju som att du har gett henne en flaska. Och det gör hon. Alltså hon liksom vill bara se att magen hänger med och att det blir liksom bajsas okej. Okay. Och så gärna servera lite vatten till. Så det är helt men du fick frågan, vad är skillnaden? Och då menade du mellan välling och ersättning. Välling är ju spannmålsbaserad. Ersättningen är ju mjölkbaserad. Så kan man se det. Och det här handlar om att vi skrev på en konvention på WHO. Att främja amningen fram till 6 månader. Tidigare gav man välling från 4 månader. Men då var man tvungen att förändra den så att den blev 6 månader istället. Okej. Okay. Vilket alltså betyder att man kan ge välling? Nej, inte dagens välling, för den är ju då sammansatt för att stämma med 6 månaders. Okej. Ja, vad bra. Mm. Mm. Ja, gud vad mycket bra men tänk vad vi lär oss hela tiden. Ja, verkligen. Ni ska är du också med eller är ni allihopa med? Och jag tror ni är vi som ska lära sig. Vidare, då ska ni svara på vad? Tittarfrågor? Ja, exakt. Frågor som kommit in om det här. Ja. Ja, då vet ni vad ni ska göra. Vill ni fortsätta ställa frågor till Soraya eller till Birgitta Klang, så gör ni det på vår Facebook-sida. Ni piper dit direkt nu. Det är tanken. Ge dem en chans på att ta sig ut ur studion och in på redaktionen så kommer de att sitta där. Tack så mycket säger vi till resten av gänget. Tack till er. Puss på er. Vi ses igen. Ja, det gör.